Ja. Det går på tre turer. Det börjar med två dagsteg och två fruktdagsteg och inlastningssteg och två hamburgdagsteg. Vi börjar med det. Alla på en gång. Och fruktdag. Två rad. Ett handfatt i inlastning nu och två hamburgdagsteg. Vi gör det en gång till. Två dagsteg. Två fruktdag, två var. Inlandsbesteg och två hambo. Sen här i upplösningsstegen tar vi främre händerna. Först ska dagen under armen på ett tresteg, ett snabbt tresteg. Och karriären under på ett snabbt tresteg. Det ser ut så här. Och 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och så inlandsning. Och så full handbomdans där. Vi gör det alla på en gång. Under armen. Och 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, hambo. Vi gallar rätt på dig. Vi tar det en gång till då. Under armen, ett tresteg på damen och ett tresteg på karriären. Först har vi inlandsinsteg och hambo. Och 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, hambo. Vi kommer till musiken sen. Tredje turen, två öppna vals. Sida bakom, sida framför, sida bakom. Och sen gör man räknar till 6 stöd. Vi visar den turen. 2 öppna. 1, 2, 3, 4, 6. 7 gånger 7 på 1 tresteg. Och hambo direkt. 2 hambo bland stöd. Vi provar det. 2 öppna. Och 1, 2, 3, 1, 2. Sida bakom, 1, 2, 3, 4, 5. 7 gånger 7. På hambo. Men tar vi en gång till. Vi visar en gång till först. Två öppna. Sida bakom. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Rygen ut på ett tresteg. Och hambo. Alla på en gång. En gång till. Två öppna. Och 1, 2, 3, 1, 2. Sida bakom. Rygen ut. Och hambo direkt. Okej, hur börjar med två steg och två fruktavsteg, två var, inlandsning, hambo. Andra turen är under arm, ett tre steg, karriären, inlandsning och full hambomdans. Tredje turen, två öppna, sida bakom, ryggen och hambo.